betyder det här för dig som förälder? Det betyder jättemycket. Dels är det att vi kan se ett resultat av ett otroligt hårt arbete som vi har lagt ner. Och sen så betyder det också att vi har säkrat Waldorfpedagogikens fortlevnad i Stockholm, norrortsområdet. Att vi säkerställer att vi inte har rivit ett hål där, utan det kommer finnas, och det finns ett enormt barnunderlag som vi tror också kan växa. Så det känns jätteskönt, och framförallt att vi har tryggat våra barns skolframtid känns fantastiskt.